Okej, okay, nästa. Då har vi grafen visar hur ett företags resultat är. Den där är där. Det är vårt y egentligen. Varierar med tiden t. Så t är vårt x. Okej. Okay. Så har vi a. Mellan vilka år är resultatet positivt? Så vi kan vi se här. Den går upp och sen går ner igen. Så har vi x är större än 1 men mindre än 4. B. Är det sant att resultatet är negativ under det första året? Alltså under det första året. Den där. Det svaret är ja. D. Nej, C menar det. C. För vilka t gäller att r är större än 0? Så det är a-frågan är exakt samma som c. Så har vi x är större än 1 men mindre än 4. Så pratar vi om den här delen av grafen. Okej, okay, d. Lös olikheten r är mindre än 0. Det betyder vi pratar om... Ska jag kunna sudda bort allt nu då? Vi pratar om... Den här sida och den där sida. Okej. Okay. Så har vi x är mindre än 1 eller x är större än 4. Som vi ser. Det går ner.